Hej, jag heter Lars. Idag ska vi prata om polering. Och till min hjälp så har jag Magnus och han står på min högra sida här. Och vad säger du om lacken, Magnus? Den är ju ganska matt kan man ju milt sagt säga. Så det vi kommer göra är att vi kommer polera bilen i tre steg. Vi har ett fjärde steg som är en riktigt grov förpolering som man använder sig av för att få bort apelsinskal och liknande. Oftast använder man det ihop med att man har en ny lack, omlackad bilen. Okej, så om vi hade haft mycket klarlack här på och så där, då hade jag vågat köra med den eller? Då kan du använda den. Och antingen så använder man ju den och att du slipar ner bilen innan och mattar ner den och sen så får få upp lystern. Eller så kör du den med en gul svamp, en väldigt hård svamp eller en lammullshätta för att få bort stora skador. Men det vi kommer göra är att vi använder oss av tre olika steg. En förpolering som är ett rätt grovt steg. Och då kör vi färg på flaska, färg på svamp. Så vi kommer börja med en orange flaska och då kör vi en orange svamp. Sen går vi på, när vi har kört av hela bilen med detta steget, så går vi på en mellanpolering som är en blå flaska. Och sen så kommer vi avsluta poleringen med en glanspolering. Och efter det går vi på och lägger på en lackförsegling på bilen. Okej. Och till detta då, det man behöver tänka på är att man håller isär. Dels att man kör med rätt svamp för att få rätt effekt på poleringen. Och nu körde vi då färgkodat, orange till orange. Och sen så har man en mikrofiberduk som man torkar av med. Och då är det ju också viktigt där att man håller isär så att man kör en mikrofiberduk till varje steg så man inte blandar, för då får du med slipresterna av detta in i nästa polersteg. Så vi går väl på att prova lite. Så där, då ska vi börja polera lite. Ja. Och då börjar man ju, det första man får göra är att det är viktigt att man skakar flaskan så att man så det blandar sig riktigt eller? Blandar runt allting, ja, i flaskan. Du har tagit rätt flaska till rätt rondell. Ja, det är bra det. Orange flaska, orange svamp. Mycket bra. Och då, detta är ju ett väldigt drygt medel. Så man lägger på några duttar så här till att börja med på svampen. Många är ju vana vid att lägga på bilen. Men vi lägger direkt på svampen istället så slipper det skvätta så mycket. Ja, ska jag hålla åt det eller? Du kan få den. Och sen så drar man in detta lite fint i svampen. Och sen när man börjar polera så börjar man alltid på en låg fart så att man får medlet att flyta ut lite grann och sen så kan man successivt öka varvtalet lite grann. Och jag brukar ligga någonstans mellan 700 och 1000 varv när jag polerar. Och så är det viktigt att när man väl börjar polera att man hela tiden rör maskinen fram och tillbaka för att man ska liksom inte polera på ett ställe först och sen flytta, utan man flyttar sig naturligt. Man behöver inte trycka eller någonting på maskinen, utan maskinens vikt räcker alldeles ypperligt. Ja. Så vi börjar prova lite. Du är inte rädd för att det blir varmt och sådär, eller? Inte med detta medlet, i och med att det medlet vi använder är ett oljebaserat system. Och då får du inte effekten av att det torkar som många andra system när du kör och sen så har du kört av en liten yta och då när du sen går in i det så är ju risken att medlet har torkat och att du bränner lacken då. Mm. Men vi har som sagt ett oljebaserat system så jag kan köra här på huven och sen så köra av hela huven och sen så fortfarande gå tillbaka för medlet kommer inte torka. Okej, okay. Bra. Då kör vi. Och nu har jag då fått medlet att flyta ut lite grann, då kan man successivt gå upp lite grann i fart så att det går lite fortare. Okej, okay. Och hur länge vet du att du ska köra? Man brukar ju få köra en stund tills man ser. Jag brukar ha som riktmärke att man ska se att man får nästan så att
ja, det ser ut som att medlet försvinner. Okay. Att det bara blir en tunn hinna kvar. Då brukar jag torka av det och sen får man ju kolla och så se om det är fortfarande repor kvar eller liknande. Då kör du en gång till. Då fortsätter man. Ja. Och sen så när medlet börjar bli... Alltså det vanligaste är väl att man kör för lite så att du inte kör slut medlet. För det är viktigt att medlet består ju av små sockerkorn. Eller det ser ut som små sockerkorn. Mm. Och du ska ju polera bort dem, polera slut medlet. Så det är viktigt att man kör så att man får medlet helt utarbetat innan. Att man inte lägger på nytt medel och så kör lite grann och sen går vidare. För då har du ju värre i nästa steg när du ska polera bort det du har skapat i detta steget. Ja, så det är några små slipkorn där i då som... Precis. Ja. Okay. Vi kör på här. Ja. Vi har kört en liten stund. Nu kan man ju fortsätta jobba, men man kan ju förhoppningsvis redan nu se ett resultat av det vi har gjort. Vi torkar av detta. Det gör verkligen nytta. Man ser att det börjar bli lite djup i lacken igen. Då är detta första polersteget, så det är inget glans i det här direkt, eller? Inget vax, inget glans, utan detta är en grov polering vi gör nu, så detta är ju som en rubbing eller liknande, men det blir ju ett väldigt djup i lacken ändå. Man ser ju verkligen en skillnad mot oxiderade ytan som vi hade tidigare, och känner man på den så känner man ju en skillnad. Ja, det är en jätteskillnad. Vad häftigt. Ska jag hjälpa dig med resten av bilen nu i detta steget, eller? Det tycker jag. Ja. Kör vi på. Då gör vi det. Ja, då är vi klara med det första polersteget och så är det dags för ett annat steg. Och vilket steg är det? Nu går vi på en polering som är en mellanpolering. Och det vi gör nu är att vi tar bort lite av hologrammen som vi har skapat med förpoleringen och börjar jobba upp lystern i lacken. Så nu hoppas vi på lite mer djup i lacken. Du har bytt samsidan? Jajamän, då kör vi blå flaska, blå svamp, lite mjukare svamp för att få lagom effekt på polermedlet. Ja. Så vi provar. Det gör vi. Ja du Magnus, nu är vi klara med ett steg till, eller? Ja, nu har vi gjort färdigt steg 2, så nu tänkte jag att vi går på glanspoleringen steg 3. Ja, och då har du bytt svamp igen och nu är svampen? Svart svamp, svart flaska. Så nu går vi på en och nu är det ju väldigt lite avverkning, så nu jobbar vi bara på glansen för att få upp lystern i lacken så att vi kan lägga på lackförsegling sedan. Ja, just det. En grej jag tänkte på, det är ju det här med gummilister och så, det har vi inte maskerat. Nej. Och det är väldigt bra med detta medlet att så länge det är gummilister så behöver du inte vara orolig för att du får att det fastnar i gummilisterna, utan det är bara att köra på. Så länge det är vanliga gummilister så kör bara över dem. Okej, och så torkar man av det sen då? Jajamän. Ja. Okej, vi polerar. Då kör vi på. Oh.